portföljen i Kapsta står för Raoul Wallenbergs hjälteinsats i Budapest under andra världskriget, där han jobbade med en räddningsaktion som startades. Raoul fixade fram 4500 skyddspass, 30 hus under beskydd av svenska flaggan, till 15 000 judar som behövde hjälp bort från Budapest. Tyskarna tog över staden och styrde området när britterna kom och bombade staden för att ta över makten. Samtidigt kom ryska trupper för att inta området. Då bestämde sig tyskarna för att spränga allt i Budapest för att behålla sin makt. 1,1-1,5 miljoner judar gasades ihjäl under bara några få år i Budapest. Sammanlagt lyckades Raoul Wallenberg och de andra som jobbar inom samma tjänst rädda cirka 100 000 människor som lyckades lämna staden i livet. I Budapest blir Raoul Wallenberg arresterad av ryska trupper och sätts i fängelse i Ryssland. Det sägs att han dog där 1947, men hans död är fortfarande ett mysterium. Raoul föddes 1912 i Kapsta på Lidingö, där han älskade att vara. Varje sommar tillbringade han i Kapsta med sina morföräldrar och han berättade för sin mamma att han tyckte att Kapsta var ett ljuvligt ställe. Där brukade han springa omkring med sin kompis Bertil och bara njuta av allt som dagen kunde bjuda på.